Och vi lämnar över till Lennart Hoa Dahlgren. Idag, kära wrestlingvänner, har vi något super bra på gång. En jättefight, men dessutom massa andra bra fighter. Bruno? Ja, vi har ju lovat den här matchen mellan finnen Ludvig Borga emot den obesegrade Tatanka. Och det är alltså sensationellt. Alltså, vi visste ju att Borga matchades hårt, men så här hårt alltså. Ja, men det här kan vara en sån här fälla också. Går han på en nit här mot Tatanka nu, alltså, då kan han ju faktiskt vara på väg neråt. Och då ska vi poängtera att Tatanka pushas, och du tror fortfarande att det blir den nästa stora killen, ja. Och han har aldrig förlorat. Nej, så att vad jag antar, det är kanske en oavgjord match. Ja, har det någon myglar bort det på ett sånt sätt, så de båda blir uträknade. Ja. Vi har väl i alla fall lite andra bra grejer. Ja, vi har en kanonmatch till faktiskt. Mr. Perfect då, min absoluta favorit. Emot Bastion Booger, din absoluta favorit. Det är ett jävla snack, den här fettsäcken i blöjorna där. Ja. Ja, det kommer bli en väldigt bra match antagligen ifrån Mr. Perfect. Booger är inte så bra på brott. Vi får väl poängtera att det gäller ingen titel mellan Tatanka och Borga. Nej, det finns ju inget, det är ingen av dem som har någon titel, så det är väldigt svårt att brottas om någonting då. Sen har vi några andra, vi ska vara snabba här så vi får se fighterna. Ja, men bland annat så ska vi se något klipp på Crush och Matchman innan. Det är någonting som har skett i veckan, och det är det att Crush och Matchman har varit lite oense. Och vi får se vad som sker. Och det är ett av de här reportagen du får in när du håller koll på wrestlingvärlden. Precis. Okej. Okay. Massor med bra fighting. Vi börjar med det här spännande reportaget. Så får vi snacka lite efteråt. Över till arenan. The Savage Crush Summit began inauspiciously when Crush shocked the world with his hostile ambassador. I'll tell you what, I'm through talking. I just came out here to give you one last warning, Macho Man. Stay out of my life. Stay out of my business. But most importantly of all, you better stay out of my way. Hostile indeed. It's too late. These people are cool. Each one of these people and all over the world have made mistakes. And you're making one right now. Shake my hand. The offer of peace accepted. The two men left with arms raised in a victory of reconciliation. But then Crush's true colors, his true intention blasted. The unsuspecting Macho Man fans were shocked. Fuji's treacherous influence was apparent on the traitorous Crush. Crush's rage elevated his awesome strength to new heights as he picked up Randy Savage, lifted him above his head, brought him over to the fans, and then he dropped him down upon the steel barrier. But that was just the beginning. Fuji then went to the big gun of his arsenal, WWF champion Yokozuna. Yokozuna's deadly girth up on the second rope, and then from there, down into the chest of Randy Savage, and the Macho Man was finished off. Ja, Bruno, där tog vi Smoking Gun starta, och de ska möta Executioners, men något mycket viktigare. Vad hände här? Ja, det här är alltså vad som har hänt i veckan, och det är att Crush är alltså bad guy nu. Ja, han är helt ny i stylen. Han var ju ungarnas favorit. Han gjorde reklam för flingor och han var döschysst och superpoppis. Nu är han skäggig och står i skitiga jeans och är en vrålfuling. Ja, och det är så wrestling går till. Man byter när man känner för det. Nej, det är så här att Crush gick en titelmatch mot Yokozuna för några veckor sedan. Två, tre månader sedan är det. Och han blev rejält skadad. Yokozuna gjorde några banzai drops på honom. Och ja, men de var ju polare nu. Ja, men låt mig få förklara klart det här. Och när han gjorde de här så hade Randy Savage som sa till Crush att han skulle ta den här titelmatchen.
Så hade Randy Savage lovat att han skulle stå honom vid om han behövde hjälp. Okej. Okay. Och matchen har kommit in förrän Yokozuna har hunnit göra 3 stycken sådana här Banzai Drops. Och det gillar inte Crush riktigt då. Och sen har Fuji besökt Crush på sjukhuset hela tiden då. Gett honom goda råd och så här då. Ja. Omvänt honom. Ja, men omvänt, det var ju fortfarande Yokozuna som slaktade. Ja, men det var matchman som inte ställde upp. Att Yokozuna slaktade honom, det är glömt. Sånt, du får inte tänka på allting. Allt går inte att reda ut. Förlåt nu, men jag försökte vara logisk där och sakfylld. Jag glömde bort vad det var någonstans. Men nu är alltså det stora upplägget Crush mot Matchman. Men jag kan tänka mig att Matchman är borta ifrån wrestlingen ett tag nu. Ja, men nu ska han då kunna ha något upplägg? Ja, men det är ju ett upplägg. Han är borta i 3-4 veckor kanske. Ja. Och så ska man tycka synd om honom och han kommer tillbaka. Det blir en jättegrej. Jag har aldrig varit med om en företeelse där man bara förstår mindre och mindre. Men det har inte här. Ja, men nästa grej ska jag inte förklara då. Nej, okej. Då förstår jag den precis. Här har vi alltså Smoking Gun som är ett klart bra tankteam av good guy-karaktär. Och de här har vi de här sotarna som jag kallar dem. De här gubbarna som till och med får en svid på sig fast de är losers. Ja, men anledningen till att de här två har svid på sig, det är för att ingen ska känna igen dem och spotta på dem när de kommer utanför. Nej, det förstår jag. För de är precis kast de här två. Eller att de måste knäcka extra som sotar för att det täcker inte med de $4 i veckan de får. Men Smoking Gun är bra. Jag tycker inte de är absoluta toppskiktet. Nej, det är de inte, men de håller väldigt bra brottningsmässigt. Ja. Det är bra brottare. Imagen kanske inte håller. Jag tycker de är ungefär på samma nivå. Och Pile Driver är sista då. Bruno på samma nivå som Good, som Headshrinker ser som Bad. Där ligger de ungefär. Ungefär, ja. Okej. Smoking Gun torpederar sotarna. Utan snack. Hello everyone, I'm Gorilla Monsoon for Update. Well, the Halloween weekend is upon us, and a special note, a reminder to all you youngsters out there, be very careful when you're out there trick-or-treating, especially crossing those streets, and don't eat anything until you get home and let Mom and Dad take a look at it. With Halloween upon us, that brings to mind to me only one thing. It's right around the corner, the big fall spectacular Survivor Series, the only Thanksgiving tradition worth waiting for. It all happens Thanksgiving Eve up there in Beantown, Boston Garden. 4 big matches already signed. We know what they're all about. One half of the big double main event at Survivor Series, of course, the Foreign Fanatics, captained by the WWF 600-pound champion Yokozuna, will be facing across the ring the opposition, the All-Americans, captained by the real All-American, Lex Luger. You know, the All-Americans have never been more ready than they are right now for the Survivor Series this Thanksgiving Eve. And you know, Tatanka's got a match going on later this hour, as do the Steiner brothers, yes, and they're going to show exactly how ready they really are. That's right. Foreign Fanatics, pay attention to our match later on, and you will see that the Steiner brothers have never been more psyched, more focused than they are for the Survivor Series. You see, boys, it's gonna get wild and crazy in the dog pound. You see, we're gladiators. That makes us survivors. It sure is God's green earth. It sure is the heartbeat of America. We're gonna be survivors in the Survivor Series. You know, guys, Ludwig Borka says he's gonna start eliminating people this week. Well, we're gonna be watching Tatanka's match. We're gonna be watching each other's backs. And when it comes to Survivor Series, we're gonna be the ones who survive. Come on, boys! Folks, don't get left out. Don't be disappointed. What a Survivor Series this is going to be. Perhaps the greatest one in the history of the World Wrestling Federation. We'll have more for you later on in the program on our Survivor Series report about other big matchups at Survivor Series. But don't forget, still to come here this week on WWF Superstars, big matchups, Steiner Brothers in action. And don't forget, Ludwig Borga to meet the undefeated Native American, Tatanka. Favoriter Bam Bam Bigelow och möter Tim McNeary. Och vad frugan har med sig, hon heter det. Det är Luna Vachon. Och vi ser Doink bakom där. Och det var han som fällde honom i någon fallina förra gången. Ska göra vad han säger. One for you. And one for Luna.
Då var det så att... Det är ju så att Bam Bigelow ihop med Bastion Booger och Hedging ska få möta fyra doinkar på Survivor Series. Och Bigelow fick en hink med, det var bara konfetti, men sen fick Luna en hink med vådes över. Ja, hon lyckades bli ännu fulare då. Nej, jag tyckte det var för skönande när hon fick hinken över pallet. Den här... Ja, kanske någon hade hinken kvar då, men... Ja, jag menar det, men det var väl inte så bra. Oj, nu tror jag att Tim McNeary ligger halvrastigt. Han lär få lida lite grann för vad Doink, om Doink håller på att håna Bam Bigelow. Och Bigelow är alltså en superbra backer. Han är en superbra brottare dessutom. Ja, det var det jag menade. Alltså, han är bad guy med glimten, men alltså med en mycket bra brottning. Mycket bra. Och McNeary, han får åka ordentligt. Och Luna där, hon är... Det är alltså... Ska du föreställa att ena sidan av face är så stört? Hon är... Ja, hon har väl en grym och en... vanlig sida eller vad man ska säga. Ja, det är som vanliga brudar, bara där kan man inte se dem på en sida. McNeary är krossad. Och över till lite reklam så länge. Hi everybody, and I'm telling you it's time to get serious about the Survivor Series. A truly unique extravaganza, 4-on-4, we're talking 8-man tag team elimination match. Match is just one way to describe it. But actually, the name Survivor Series tells it all, because only the best will survive. When you think about it, the 4-man tag teams could have any kinds of combinations. It could end up 3-on-3, 2-on-2, or could end up even, boing! 4-on-1, that's how unique this is. What an extravaganza. What a list of who's who, of teams that have signed on for the Survivor Series. Your chance to watch it. Take a look at this list. It includes the All-American team taking on the Foreign Fanatics. And on that All-American team, captained by Lex Luger, joining him will be the Steiner brothers and the Native American, Tatanka. On the Foreign Fanatics team, World Wrestling Federation champion Yokozuna will be there with Ludwig Borga. And the World Wrestling Federation Tag Team Champion, Quebecers. That's 4-on-4. Also, the Family Feud match. What a family to represent the Family Feud match. The Hart family, Bret the Hitman Hart with his brothers, Bret with his brothers, Bruce, Keith, Owen. That's right, and even Stu Hart will be there, their father. Taking on Jerry Lawler, the undisputed king of the WWF, and his yet-to-be-named Knights. Now you also have Doink the Clown. And Doink the Clown. And Doink the Clown, and Doink the Clown. Four Doinks will be battling Bam Bam Bigelow, the Beast from the East, and Bastion Booger, as well as the Head Shrinkers. That is a war in the ring at Survivor Series. Plus, Intercontinental Champion Razor Ramon will be there. He has chosen a who's who team. Mr. Perfect, Marty Jannetty, the 1-2-3 Kid, and they are going to battle Irwin R. Shyster, that's IRS, along with Diesel, Atom Bomb, and the model, Rick Martel. Now, joining me on face-to-face, representing The Undertaker, is Paul Bearer. And we have asked you, Paul Bearer, to come join us for this simple reason. I have listed all these superstars for the Survivor Series. Missing on that list is The Undertaker. Why isn't The Undertaker involved in the Survivor Series? Oh, first of all, Mr. Fowler, what you need to understand is the fact that my Undertaker is the ultimate survivor. At this point in time, my Undertaker has everything focused on Yokozuna and the WWF title. Oh yes, my Undertaker would love to get his gloved hands on Yokozuna and put him away forever. The Survivor Series is coming! This tag team contest is scheduled for... Dags för tag team, men inte som helst, utan... Nej, det är de före detta mästarna, Steiner Brothers. Ja, Quebecers håller titeln fortfarande alltså. Ja, Quebecers har fortfarande titeln. Men det måste väl ändras snart, eller i alla fall bli en fight. Det måste bli en fight snart, men Quebecers har ju verkligen lyckats komma undan där hela tiden. De mötte ju Barry Horowitz och 1-2-3 Kid, för de tyckte de var värdiga motståndare. Ja, det kan men de veta. Det var faktiskt så att 1-2-3 Kid ersatte en sjuk Reno Riggins. Och nu har Quebecers snackat om att de kanske skulle möta Macho Man och Macho Midget innan, eller
Paul Bearer och Owen Hart. Sådana där motståndare. Ja, alltså, de vill bara ha lik för att hålla titeln. Alltså. De vill bara ha såna här helt konstigare tag teams. Men Steiner Brothers är nog... ja, Quebecers har ju kommit med fantastiska, spektakulära grejer. Men rent strikt brottningsmässigt så är nog Steiner Brothers de bästa nästan. Jag ska säga det också att Quebecers har faktiskt gått en titelmatch mot ett kvalificerat motstånd. Och det är Men on a Mission. Jaha! Alldeles nu i veckan här. Och Men on a Mission vann matchen på countout. Vilket betyder att Quebecers fortfarande är champions. Countout, det är alltså de gick ur ringen alltså. De gick ut från ringen. Här har vi Quebecers nu. Om de skulle vilja vara vänliga och säga någonting. Let me tell you something, Steiner Brothers, you never digest the beating we gave you when we took those titles. And next week, Rick Steiner, I'm gonna give you a personal beating that you'll never forget. Ja, det är för nästa vecka det, när The Mountain, som vi kallar honom, som han kallade sig förut, Jack The Quebecers. Men han ska inte möta den här brorsan. Nej, han ska få möta Rick Steiner, den andra, han med öronskydden. Men det var alltså så att Quebecers torskade mot Men on a Mission, men då var de, knallade de bara iväg, eller var de utanför? Nej, de knallade inte iväg, utan de var utanför ringen och blev uträknade. Och då vinner man inte bältet. Och då vinner inte Men on a Mission bältet. Men. Ska kolla in Steiner-brorsorna här. Som vi sa, har mycket, mycket långa erfarenheter från amatörbrottning, och det kan man se från flera deras tajta höga kast. Oj! Har vi någon namn på den här totala förstörelsen av den här gubben? Nej, men jag kanske kan få något namn på gubben istället. Det var väl Chris Duffy. Och där kommer en hårdingen. Bert Centeno. Är det här? Vad sa du? Det här är Bert Centeno, ja. Och han har redan riggat upp med knäskydd och grejer. Han ska på krogen efteråt. Upp och runt. Han håller den där. Det där brukar han ju byta till en öster. Oj, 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 växlat till en piledriver. Han är totalt mördad. Snygg koppling. Det där greppet är det inte många som gör. Det är väldigt farligt det där greppet. Jag förstår det, att det är inte många motståndare som ställer upp på det. Och sen så får brorsan vara med någon variant där, va? Steinerliner. En Steinerliner, ja. En bulldog från toppgreppet. Och sen med... du, den här Centeno här. Det kan inte bli mycket kvar av honom. Nej, nu förstår jag varför han är så kort. Och det hade ju inte räckt med ett par knäskydd där. En gipsvagga redan från början hade varit bättre. Du vet, när han växlar om där till den här... till piledriven, det är otroligt snyggt. Ja, och snyggt. Väldigt farligt. Precis, och väl avväckt. Gör han inte rätt, och knäcker han nacken på gubben. Nu ska vi få se ett annat väldigt bra tag team. Ja, det är han som jag kallar för Dan Aykroyds farsa här. Because here comes the number one cause of divorce in America today. The Doctor of Desire, Tom Pritchard, and the Gigolo, Jimmy Del Rey. They are the Heavenly Bodies. Ja, det är alltså The Heavenly Bodies, Tom Pritchard och Jimmy Del Rey. Och de har ju inte så jävla Heavenly Bodies, men de är Heavenly Restless. Ja, det kan man ju säga. För Steiner brorsorna vi såg innan, som är såna fantastiska brottare. De hade världens match med dem. De hade världens match, ja. En av de bästa tag team matcherna jag har sett på, jag vet inte hur länge. Och de möter PJ Walker och Mark Thomas. Och PJ Walker, det var sådana här killen som spöade IRS för några veckor sedan. Är det han det? Det är han, ja. Ja, just det. Men eftersom, och där, välbyggad Mark Thomas. Och de här Heavenly Bodies är inte alls speciellt välbyggda. Vad heter de? Doctor of Desire? Doctor of Desire och Gigolo. Och det verkar väldigt överdrivet. Men däremot, sensen är en bra brottare. Så att när Steiner Brothers... Kolla här. Åh, kolla på runt honom! Heavenly Bodies och Quebecers. Det har höjt standarden enormt på tag team wrestling. Och som jag sa, där hjälpte det inte man vet. Sidekick. Oj, oj, oj. Är det här Doctor of Desire? Ja, det här är som är Gigolo. Ja, vad då någonstans? På pensionärshemmet? Ja, det är allvarligt talat. De motståndarna har bättre kroppar. Jimmy Cornette, you managed a lot of tag teams. But the Heavenly Bodies is the best tag team that you ever managed. That's right, we're here in WWF. A non-sanctioned match. But the titles are on the line, Cornette. We are coming after your Heavenly Bodies right here at the Survivor Series. Och där är de här... Det är alltså The Rock'n'Roll Express. De är alltså champions i Smoky Mountain Wrestling. Därifrån också Heavenly Bodies kommer då. Nu såg vi för lite av de grabbarna förra gången, men
som ni ser här, de andra grabbarna här är ju mer välbyggda, men Heavenly Bodies, otroligt bra, farliga grejer. Framförallt för motståndarna måste jag säga, men de jobbar ihop, de gör många svåra grejer. De här ska alltså få mötas. Nu gör han en spinna. Nu kommer en moonsault. De här lång, eller jag röntar och punkterar den här gubben fullständigt. Kan jag få se att de ska mötas på Survivor Series snart? Okej. Men här gjorde de en superfight igen. Och nu börjar med lite magdans där. Och ännu en imponerande uppvisning av Heavenly Bodies. Nu är superfighten på gång. Finska monstret Ludvig Borga mot Bruno. Han ska få möta Tatanka, den obesegrade. Och det här kommer bli en tuff match. Tatanka är mycket bra, men vi är irriterade på att han aldrig torskas. Man vet alltid utgången på matchen. Han är, vad är det nu, ett par bast utan en torsk. Ja, strax över 1,5 år är det. Och du tror att det här är den nästa stora gubben? Jag tror att Ludvig Borga kommer att komma uppåt. Men Tatanka är den killen som de pushar för att bli champion. Ja, precis. Tatanka, you represent all the Americans. And undefeated? Well, in few minutes, I'm not just gonna beat you. I'm gonna destroy you. Ja, han har ju inte någon trevlig framtoning. Men han ska alltså mosa Tatanka, för han står för allt vad Amerika tror på. Och Ludvig Borga säger att Amerika är mest skit. Vi är de fattiga. Och det är land för jänkarna att skämmas för. Men jag tvivlar på att Ludvig Borga får förlora matchen heller, för att jag tror på att det här blir en oavgjord match. Eller en sån här double countout, ja, eller en sån här som de myglar bort. För att de vill inte att en sån kille som Ludvig Borga ska förlora. Ja, det förstår jag, och han är på inte väg. Inte före Survivor Series i alla fall. Nej, för då kan han vara körd, ja. Men Tatanka kan klara sig, och Borga också, för att båda blir uträknade eller tiden går ut. Ja, det ska bli en mycket spännande match. Ser ut att bli en kanonfight. Vi laddar upp för det, men först lite reklam. Okej, välkomna tillbaks. Det är en enorm stämning på läktarna här, för att det här är en hatmatch, men också den här... Ja, det har blivit lite hat åt publiken. Det där uppgivna att han torskar aldrig Tatanka. Men just den här fighten vill de ju utan snack att han ska vinna. För här är han Amerika. Och Borga är Finland, eller vad ska vi kalla det? Gängkamrat. Amerika, Finland, kände kriget. Nej, ja, det är alltså, Amerika. Ludvig Borga har ju byggt upp det här att USA är precis skit bara. Ja, precis. Det finns ingenting positivt med USA. Bara dynga. Och han är rossig, Borga. Och sen ska ju han och Yokozuna och Quebecers möta Tatanka, Lex Luger och Steiner Brothers på Survivor Series. Och Borga har alltså varit boxare. De har ljugit i WWF, som vanligt kanske jag får tillägga, att han har varit Europamästare. Det har jag definitivt inte varit, men han har hållit på med boxning. Sen ljög de på ännu värre att han dessutom hade varit världsmästare i slag i världsrekord i styrkelyft. Han har säkert varit duktig i det, men det var en gigantisk lögn att han har varit världsmästare. Däremot är han stark, lite tråkig sin brottning. Ja, det har vi i och för sig klarat på Tatanka, men Tatanka är betydligt bättre, ja, faktiskt. Men däremot tycker jag Borga som personlighet har stärkt upp sig. Han, ja, har levt in i den där rollen. Han har levt bra i den här, för att han kan verkligen få folk att hata till på, precis, honom. Och han har levt in i rollen och växt i den och lyckats fula till folk som hatar han ordentligt. Och vi har här Tatanka på 117 kanske och Borga på 135. Ja. Och med det där mjuka, nästan sköna, sköra, lite lätt kvinnliga som är så typiskt för finska män. Blir man knivskuren när man kommer hem. Nu ska jag säga, Tatanka, vad har han för specialgrepp? Han dyker från repen, va? Och... ja, tomahawk chops, ja, och någon fall away slam. Vad är det då? Han lyfter upp han och dyker bakåt. Ja, det är när han lägger han på ryggen och faller bakåt. Och Borga? Han har sin flying shoulder block, eller flying body tackle. Men vi har sett honom tortera dem när han lägger dem på sina egna axlar. Ja, just då bröt sönder dem, ja, med. Ja, det kallas för en human torture rack. Och det är ett grepp som Lex Luger hade innan han kom till WWF faktiskt. Och det är lite kul därför att Lex Luger och Ludvig Borga matchar sig mot varandra. Så det ska bli kul om Lex Luger kanske... Men dessutom har både Borga och Luger brottats i WCW.
Nej, Borg har aldrig varit i WCW. Han har varit i Japan innan. Ja, det kan, men det var alltså systerförbund eller association med samarbetsförbund med... Samarbetsförbund med WCW. Men han har aldrig varit i WCW i USA då. Därför att... Och det är viss skillnad på dem ändå då, kan man säga. Ja, men det var Frank som berättade det där. Och ja, då var han hyfsad, men inget speciellt. Men sen fick jänkarna för sig då att de behövde Borg. Och då raggade de upp det här. Och han heter alltså inte Ludwig. Vad heter han egentligen? Tony Halme. Men han har inte varit helt kass i Japan. Han var han var tag team champion där i Japan. Det var. Ja. Har du sett så var han där kanske. Jag tror det var en månad bara, men han har i alla fall varit champion. Han har haft ett bälte en gång i sitt liv. Har du? Ja, nu har han bara hängslen. Ja, jag måste nog skratta då. Ska den här riktiga purfinnen Ludwig Borga krossa Tatanka, indianen som ser ut som, ja, nästan en liten punkgubbe där. Alla barns hjälte. Och Borga, men du, det är alltså förbjudet med knytnävar. Ja, knytnävar är förbjudet. Domaren är där och... Borga, han gick väldigt mycket i sådana matcher förut, tidigt när han brottades i Japan. Så här, boxare mot brottare, ja. Och då var han ju boxare. Ja, ja. Men inte med handskar. Nej, inte med handskar. Nej. Nej, det var starkt där. Och där får Tatanka, men... Jag tycker inte att Tanka... Borga leder på poäng här. Ja, Borga leder. Nu bra upp där. Tatanka måste få igång den här skakningen. Den här nästan halvkogande epileptiska ryckningen. Då brukar han bli ledsen. Det var snygg ut till Tatanka då. Faktiskt, Tatanka gör mer i matchen än vad Borga gör. Ja, självklart. Här gör jag han Borga bra på det här sättet. Nu grejar ju Borga sin del, absolut. Men Tatanka gör mycket av de här spinnen och snörjorna. Men jag måste fortfarande premiera Ludwig Borga för att han har växt in i sin roll som sadist och gör det bra. Och där, upp. Det där var ju... Ja, det där var väldigt... Men det där var i alla fall en side suplex. Ja, men... Även om den var väldigt dålig. Den var dålig. Han klarar inte av att plocka upp honom där. Här kommer Mr. Fuji in. Men han har ingen med de här gubbarna att göra. Nej, men han är ju manager för Yokozuna och Yokozuna och Ludwig Borga, de ska ju köra tag team ihop. Ja, då har de... Series. Så att lite grann håller han på Ludwig Borga i alla fall. Han lierar sig där. Och bad guys håller alltid på bad guys. Det är väl därför du håller på bad guys? Nej. Det är för skärmen där att de måste dra sina tunga last. Men det gör han ju inte i den här matchen. En standing suplex. Nu har Borga gjort bort sig lite, tycker jag. Men där fick han till den. Men när han går in i lite mer konstbrottning, då är det lite shaky det nu. Ja, han är inte riktigt så van vid de grejerna. Och han maler på. Aldrig sett Tatanka få så mycket spök. Nej, det var länge sedan Tatanka fick in någonting på Borga nu. Men det är den här standardvarianten att sen vänder han och spöjar honom. Och det brukar ju vara så. Vart tog Föj vägen då? Föj, han gled ut. Jag tror han skulle vara med en kort match i Pingis eller någonting. Och där, nu börjar skakningarna där. Nu börjar ena bögen, Joja. Och där är krattan börjar gå igång. Det är någon sån här breakdance-variant där han kommer igång och rycker och publiken är med. Man blir så när man lyssnar på för mycket hiphop. Så. Jag tror det. Det är nog kanske en fyllskjut. Det brukar man skaka sig på bögen. Ja, det vet inte jag. Ner där! Oj! Men han är lite... Borga är direkt uppe. Nej, oj, kraftfull var den också. Han har en liten valk i nacken där. Det gör bra med stålar på det här, Borga. Det är kul. Första skandinav som de verkligen har pushat upp. Vi väntar ju självklart fortfarande på den enigmatiska konstbrottaren här, Frank Andersson. Men det lär väl komma med tiden. Men så länge ska vi se om Tatanka kan hålla sig ur den finska stenkrossen Ludwig Borgas strypgrepp. Det enda som tonar ner Borga är de här sparkbyxorna med hängslen. Det är väl inga sadistiska utrustningar? Nej, de ser ju inte sådär jättesadistiska ut. Jag tycker inte det. Men det ska ju framgå att han är finne då, och det gör det faktiskt utan de kläderna. Ja, nu förstår inte jag. Ja, men du är inte i det att du har ju finska flaggan överallt då. Jo, men det behöver de lätta hängslen och sparkdräkt.
Nej. Är det typiskt finskt eller? Ja, det trodde jag. Nu återgår vi till matchen här och där är han inne igen. Han har varit inne hela tiden, det är bara att du har sett honom. Jag trodde han var borta, ja. Lägerkommandanten som jag kallar han. Föje som ser ut som de här krigsrullarna där de var från andra. Men nu börjar jag faktiskt ta tankar vakna till här. Ja, jag kommer igen nu. Och så de här... Vad håller du för ta tankar? Jo, men han måste ju få in några smällar. Jag har alltid velat att han ska torska, men... Ja, jag vet inte. Jag vill se han torska mot Perfect eller något sånt. Kan inte hjälpa det. Jag tycker att... Borga klarar sig bra när det gäller personlighet, men han är lite för dålig brottare tycker jag för att spela spöjatatank. Nu kommer skakningarna på... Då är där han nere på knä, men han skakar igång, han skakar igång. Han är som en gammal Volvo som bara går på tre cylindrar, men han är igång igen. Och där, och så fart, och så snör, och så en smälling. En chock. Och nu är det nog klart snart. Självklart ska han vara obesegrad som vanligt. Ja, där fick han in en kyss nu. Ronos slag mot strupen där, tror jag. Strupen, då måste den sitta lågt in. Jag tyckte det var skrinet han fick en smäll. Tattanka ligger raspigt till. Man får se upp med den här japsen också. Och det vet domaren om. Ja, han precis. Var ju med och langa salt i face där. Var det Hogan han tog? Nej, jag har langat salt i många ögon. Och ja. Han har oftast gått åt helvete. Eller det har gått åt pipan för honom. Med domaren här då? Ja, domaren håller på med Mr. Poirier. Då passar Ludvig Borga på att använda stol. Publiken är upprörd. Och det är alltså managers största grej. Det är att inte ingripa men dra bort domarens uppmärksamhet. Eller motståndarens uppmärksamhet. Precis. Domaren är absolut bästa för att... Det är domaren som kan döma bort någonting. Nu kan han alltså bli ut. Nej, då låter inte honom torska. Löjligt. Nej, i och för sig count-out, det är ju inte riktigt en... Nej, det är att båda är utanför. Men han har aldrig åkt på en sån förlust heller. Och det gör han inte nu heller i och med att Ludvig Borga släpper in honom. Mm. Så blir det ingen count-out här. Och då får han liv och så torpederar han Borga där. Ja, han verkar ju faktiskt lite ut här. Om man fäkar lite. En lätt sån här konstpaus. Och vad är det här nu då? Är det någon healing? Nej! Inte! Tatanka har förlorat. En finger använde Ludvig Borga. En finger räckte. Men är du, vad fan? Det här är 1,5 år. Helt bortblåst bara. Den här, hans förlust var det bruten. Men det här var snopet. Jag är lite perplex här. Här kommer champion Yokozuna in också. Och det är alltså Borgas polare. Om inte annars är det Mr. Puyis. Men du, han glider in och stökar i många kör nu för tiden. Det är väl det att han inte orkar en hel match. Han får dra in den när de har torpederat. Ja, han kommer in och sätter sig på någon så här. Några, och hoppar från andra repet. Banzai drop. Alltså, vad var han vägde sista gången han var på slakthus och vägde sig? Ja, vad är det nu? Det är... 250 kilo, 256 kilo tror jag det var. Senast de vägde honom. Sen har de inte klarat av att laga bågen sen dess. Vad ska frugan säga? Och bara det där nattlinnet, det måste jag gått åt en 14 morgonrock. Och fortfarande finns den absolut största problematiken här med Yokozuna. Hur ser möggen ut här? Kolla här. Ja. Förstår, är det badkarret som... Ryker. Nej. Först har hans obrutna segerrad knäckts. Och nu kommer den här... Ja, jag vågar inte säga det själv. Men den här sjökon i röda trikåer. Ska han upp? Det är inte så att Borga kan bli diskad nu för den här gången. Utan det är redan dömt klart. Ja, det är dömt klart. I och för sig, det är omöjligt. Är det inte att de vänder domskottet, ja. Men... Det här gäller ju ingenting om man säger som så då. Det här var ju en vanlig match. Vad gör han nu? Lägger han på sidan för att finna en värre träff på honom? Antagligen för att knäcka revbenen på honom. Nej, inte den där läskpåsen igen. Men sitter, ligger han på sidan och kan det ju ske verkliga farligheter. Gullet. Borga och hans polare Yokozuna, den japanska vattenbingen. Kan upp igen. Vad händer här nu?
Ja, det är Lex Luger och Quebecers. Jaha, Lex Luger är på väg in för att försöka hjälpa Tatanka. Och Quebecers, de är inte... Ja, Quebecers är också oh, med... där rök han rasen. Quebecarna är ju med i... Ja, det är i fettsäckens ja, och fiendens lag. Och Luger, ah, där kommer Ramonti som är på. Ja, det är det va? Jack. Ja, just det. En andra fladdrar. Nej, han är med också. Och den här matchen, det är verkligen hype inför den här matchen då. Oj. Main event på Survivor Series. Ja, de här åtta manna tag-kören brukar inte vara så intressanta, men de har lyckats göra de här enormt intressanta. Regelboken verkar de inte följa så här superstrikt. Åh, Jocko Fläsksäck på där. Och finnen får åka. Borga, men han kanske kontrar. Och en doja där. Men det är ju ett upplägg mellan Borga och Luger också. Ja, Borga och Luger är kvar, ja. Och... ja, han slängde ut dem i stort sett bara. Jokozuna verkar helt groggy. Ja, på en vinge. För att då lägerkommandanten vägen, han står med sin flagga där. Men Borga, jag tänkte nästan säga att han vann fighten helt straight. Det gjorde han ju inte med den stolen. Men faktum är att han hade nästan fighten i sin hand. Ja, Borga var bättre än Tatanka. Ja, det var han. Konstigt nog, de har bestämt sig för att mosa ner Tatanka. Men han har fått vunnit för mycket. Nej, fettsäcken, släng ut honom. Luger mosar den där. Vem ska slänga ut honom då? Ja, fram med en slaktmask. Kolla. Göm matlådan så han inte får krubb på en timme, då är han död. Nu börjar han få liv i han där igen. Och Ludwig Borga. Mycket familjär framtoning. Fast vi måste reda ut alla upplägg här förutom den här fyramannatag-teamen. Då har vi alltså upplägg Borga, Tatanka, Borga, Luger. Han har två kanonkullar. Han har två kanonkullar, ja. Och antagligen är det så att det är Luger som gäller först och främst. Och sen han... Tatanka kommer väl vara borta en liten stund nu. Och sen då harva där ett tag och sen så kanske Tatanka. Han har ont, Tatanka. Helt klart konst. Oftast får se förlora matchen, men ja, idag hoppas nu jag verkligen för hans egen skull att han vinner matchen. Han ska få möta Barry Hardy. Det är min polare Lillraggans brorsa här. Han har samma frisör. De ser ut som ni ser där. Det är, de kan inte bestämma som det är någon pop-punkifierad frisse. Och har förmodligen samma brottningstränare som Lillraggan också. De brukar stå en och en halv minut. Men Virgil, mycket bra Virgil. Det är synd att han aldrig får den där riktiga chansen. Han är en riktig konstbrottare. Ja, det som är konstigt. Tidningarna skriver ner honom fruktansvärt. Att han skulle vara väldigt dålig, jag förstår inte det. Dålig brottare? Ja, även dålig brottare anser tidningarna. Ja. Men det skulle möjligen då vara att de inte tycker att, ja, att han har... Ja, jippo-svängen där, showandet kanske. Men i övrigt, super. Det är en av de bättre brottarna, helt klart. Tänk, ja, det tycker jag också. Hoppas vi får se lite av det. Och du menar alltså att de skriver i blaskan att... Ja, de höjer honom inte till skyarna, kan man lugnt säga. Ja, det är väl för att de är så pass mycket... Men å andra sidan, han håller bara på att brottas i såna här matcher. Men han får förlust på förlust på förlust hela tiden. Hörru du, han körde mycket med El Matador. Han är borta. El Matador ska vara borta från WWF, ja. Åh, kolla hur han luggar honom. Men det är så att VVF håller på och lånar in brottare från andra förbund, huller om buller. Så de vet ju inte vem som är med i VVF längre. De hyr in dem för några fighter. Och så lånar de ut några sådär. Så det är väldigt svårt. Och Virgil har hört att han är också på väg ut. Ja, det läste jag något om också. Att de har någon rensning där, någon besparningskampanj. Till och med VVF får känna av lågkonjunkturen.
Men har det där, han får känna av Virgil. Och så runt där och så in igen. Pang, upp. Och hålla han lite. Sen är han bra på de här, vad heter de här, Russian leg sweep. Russian leg sweep, ja. Men han gör fina dropkicks, Virgil. Ja, mycket bra. Det är väl just det att han inte är så mycket showgubbe. Och det pallar de inte med. Vad fick han till där? Så att han drar Virgil i håret. Runt. Och... Och så där, tjup! Oj, en monkey flip. Tjuse, har det blivit? Han har tappat lite av kaxen. Åh, vilken py! Och så runt, det är när han drar igång där och tempoväxlar, Virgil. Då är han livsfarlig. Ja, det är han är bra på tempoväxla. Tyvärr går han på... Och kolla, där är den där prylen nu. Ja, det var en vanlig leg sweep då. Men han är väldigt... ibland kan han gå på såna här jättenitar, Virgil, istället. Ja, när han trasslar in sin närkamp. Han är inte så här råstark. Nu är han sig på armbågen. Tortera min polare, hör du det? Och ta tag i töjet på honom. Och så någon polisgräsvariant. Och sen så samtidigt en bodyslam. Ah, med armen där! Det är kört. Men Virgil brukar inte jobba så där och jobba in sig på en kroppsdel. Nej, han brukar försöka sätta fart och ha en snabb brottning. Och hög brottning, ligga utifrån och så dropkick och slag och sparkar och sen ut igen. Men det är när han fastnar i närkamp det är farligt. Ja, det är väl inte en av de här riktigt farliga gubbarna, även om man ska kunna tro det när han har den här blåa leopardskiden på sig. Ja, jo, den ser verkligen farlig ut. Den ser grym ut och äkta framför. Bodyslam. Är de inte blå leoparden? Men du, ja, kolla här på vad han vill. Köra lite kraftbrottning. Ja, han har lite... close lines och sånt. Det är ju kraftbrottning det tror jag. Ja, men det är faktiskt en lite lättare gubbe. Nu visar han något tecken på någonting. Ja, det är, nu gjorde han en tecken på sin avslutning. Och det kommer alltså bli en Russian leg sweep. Ja. Antar jag. När jag brukar säga så brukar han inte göra en sån. Jo, nu gör han. Där. Och pang! Tjusigt. Och så spirar han upp. Virgil har torpederat Barry Hardy. Fick inte se så mycket kartbrottare. Men ni ska veta det att det här är en mycket duktig brottare. Jag hoppas att de inte langar ut den i VVF. Det här har alltid varit Brunos favorit. Men jag måste säga att det är en av mina absoluta favoriter. Ja, det är alltså Mr. Perfect Kurt Hennig. Och då ska han få... Nej, jag snackar om den här leden. Ja, du. Jag trodde bäst att du får din favorit. Ja, på ett sätt är han lite favorit. Men Mr. Perfect, han är nog... Det kan finnas... Det finns ett par som är lika bra, men jag anser att det finns ingen som är bättre på brottas som honom. Och som samtidigt kan tajma upp det med glimten och humorn. Jag tyckte han och Ric Flair och några gubbar, även Shawn Michaels. Där har du de som maxar brottningen och glimten faktiskt. Och sen Bugger som har lite glimt också. Ja, han har nog glimten men brottningen har han inte. Nej, och sen har han det där avskyvärda avslutningsgreppen. Han bara sätter sig rakt in i facet på lirarna. Och sen ska ni flukta in hans ögonbryn. Det ser ut som någon har punktsvetsan i pallen. Det ska vi se, Brynne. Ja, han är, det är den där rakar. Ryggen rakar han inte, men det är mot ögonbrynen. Ja, den kammar han. Och Bugger ligger inne med 12 miljoners kontrakt för Pampers blöjor. Vi får se vilken gigantisk annonspel. Handskar han kört med det förut? Ja, antagligen så vill han inte ta i sig själv längre. Nej, jag förstår det. Nej, han brukar komma in i ettan och gå ut i ettan. Till och med snog glass och frilla barn. Nej, det där perfekt. Det ska inte syssla med. Oj, där slog han sig på B-hunden. Kolla in ögonbrynen. Punktsvetsade ögonbryn. Bastian Bugger. Jag beskyllde honom i förra programmet för att vara anorektiker. Jag har fått tag i tillbaka. Jag tog fel. Han hade visst en kort anorektisk period på 4 minuter 1973, men det gick över sig. Och sen påstås det att han är gift. Också. Det tycker jag måste vara... Ja, men det kan jag ju berätta att det är sant. Ja, ja. Allt annat du säger är ljuga, men det är sant. Ja. Och där och Bugger och fick bra stött och stöttat. Ja, det var ingen större gras på det, men utöver toppskeppet kom han. Men det var en väldigt stor ras på det där. Och Bugger sträcker upp så bara vill ha mer. Var det Buggers brorsa som satt bakom det? Det var Buggers storebrorsa var med i publiken.
och kolla, vet du, fastnar bland de där fettvalkarna, då får han operera då sen. Han får ingen fart på Peter. Oj, men perfekt. Det värsta är nog inte smällen in i stolpen. Nej, det värsta är just att Bogo kommer i närheten. Bara transpireringen från den där säcken kan man ju drömma på. Och kolla, han skulle behöva en BH på sidan också. Bastian Booger, honom måste vi få hit till Sverige och flukta på. Får inte köra han för nära slakthuset bara, då är det kört. Ja, men du vet, jag vill ju se vad jag skryter upp perfekt här. Han är ju en konstbrottare, men det är klart det blir stökigt mot den här säcken. Ja, han har inte visat någon konstbrottare, men det blir nästan helt omöjligt då. En kille som, han får ju kämpa hur mycket som helst för att lyfta upp en sån här som Dustin Booger. Ja, han måste ju ha en sån här som Flair eller Michaels eller Hitman eller någon sån gubbe som verkligen kan matcha upp han. Eller som en sån som Birdie eller någon sån här. De hade kunnat matcha upp han riktigt bra och göra bra. Ja, de hade kunnat upp det, ja. Men det är några grejer kanske han kan fixa till eller? Och nötterna där, va? Glömde han lösnötterna när han var flugan. Så är det, var ju världens gott. Tänk dig Booger bantar ner sig 85 kilo efter att han har lagt om i wrestlingen och så lite solbränna och nya lösnötter en perioder. Det kan bli riktigt livsfarligt. Ja, vart då? Jo, men du vet, han tjänar ju vad han gäller på det här. Ja, okej då. Han tjänar väl miljoner, vet jag inte om han tjänar. Jag menar så mycket jo, som han äter så... Jo, men han får ju reklam, den här blöjreklamen och BH-grejer, förstår du? Och där nickar han till! Och perfekt. Nu verkar det Nej. Du har ett fettsug på Booger, då får de köra fram en sån här torrsug från Rangsell eller någonting och suga hela tanken för oss. Booger korrigerade blöjan lite. Ja, det är synd, jag vill se Perfect med lite konstbrottning här. Ja, Perfect har fått massa stryk. Han har fått spö här av den här säcken. Och Booger bara ångar fram av mig. Och sen ska han slå bakåt. Nej, det är väl en beer hug på gång. Det kan bli en belly to belly suplex. Nej, det här måste vara. Perfekt. Här har vi skryt upp honom och han är en enormt bra wrestler. Och så det blir den här stormkorten. Nu luggas han, man får inte dra i håret. Det verkar som han gör det på ryggen på Booger här. Ja, det gör han. Han rycker han i skören på ryggen där. Men du, håller han på att säcka ihop? Torska Perfect mot Booger. Då är Perfect körd. Ja, det får han inte göra bara. För Booger hör inte till absoluta toppen. Nej, det är ingen loser. Vi har sett honom gå och vinna, men han kan ju vinna mot sådana som Virgil kanske. Men du, Booger är en loser när han flyttar i spelen, det måste man säga. Men han har inga stora tandkrämsräkningar, ser du. Det är inte många nötter på. Men han har antagligen inga tandkrämsräkningar. Jo, lite hade han. Ja, men jag tror att han använt tandkräm. Det är därför han har tappat tänderna. Det kan inte vara något annat. Ja, han äter så mycket som slits ner. Och nu kommer Perfect igång! Och pass snygga dropkick, får vi se det på den här säcken. Det kan ju inte bli någon sån här standing suplex och grejer. Nej, det blir väldigt svårt. Men en perfect text blir väl också ganska svårt. Ja, det är svårt. Det är när han slår han i en brygga bak. Han kommer i brygga själv där. Men där har han fastnat igen. En body slam ifrån Bastian Booger. Nej, inte. Och en big splash. Oj. Nej, där kommer han nu. Men det är när han... Booger brukar ju avsluta med... Nej. Nu är det där. Nej. Perfect. Han sätter sig gränslöst. Där. Aj! Nej, vad snyggt! Undan snabbt. Han vände den. Perfect to Booger. Tjusigt, då fick han visa det där i alla fall. Men han fick en bra lösning. Han fick mycket stryk här, Perfect. Riktigt fett sätt. Tur att Perfect krossar den här blöjgubben, men det viktigaste, Bruno, Tatanka har torskat. Ja, det var nog antagligen det bästa som kunde hända för Tatanka det här. Och det var en helt schysst fight också.
Ja, det är väl tveksamt. För att han kunde inte förlora på en schysst fight mot en sån som Ludvig Borga då. Jo, men även innan det ska man säga att det var ingen så att han gjorde bara det för att tortera ner honom. Utan, nej, det var ju jag tyckte Borga hade matchen. Och så vi att, kan väl säga nu att det här är första gången en skandinav verkligen pushas, om man nu ska prata om det, eftersom det är show där, men på världsnivå. Så nu är han stor, Borga. Nu är han stor, ja. Med tanke på att Tatanka har alltså gått över 1,5 år utan att förlora en enda match. Mot stora gubbar, bra gubbar. Han har mött toppgubbar hela tiden, ja. Vad är upplägget nu? Det är Tatanka, Borga. Ja, vi har ju på Survivor Series. Vi har ju Tatanka i ena laget och Borga i det andra. Så att, det finns ja, men ju där kvar. Är inte riktigt, det är fyra gubbar i varje där, ändå är stök. Ja, men det ska ju vara stök när det är Survivor Series. Du kommer in en och en och det är elimination då, du ska ut med en i taget. Men jag tror att WWF, för det märker du som läser mycket i tidningar och följer och lyssnar korridorsnack, det var väl det snacken nu, att nu hade inte Tatanka torskat här, då hade han tappat nu, för nu hade det gått för långt. Ja, det har ju vi tjatat om, samtalen har de tittat på oss och lyssnat på det. Ja, det hoppas jag. Bara om de inte har lyssnat på mig, det blir jag skit. Hör du, Borga då, hade inte han ett upplägg mot... Borga har ju ett upplägg mot Lex Luger. Så var det, just det. Han snackar skit om Amerika. Ja, och det upplägget kommer väl fortsätta efter Survivor Series också, antar jag. Men det är förvånansvärt hur hårt de matchar Borga. Ja, det är för att om man ska vara ärlig så är han inte riktigt så bra brottare. Han har växt in i sin roll och han är ondskefull och så här, men han är jo, ganska stereotyp, stationär som brottare. Han är väldigt bra på att bli hotad. Då har vi det, Bruno. Och har vi några nyheter för Survivor? Ja, en kanongrej. Vi ska få en vanlig match på Survivor Series också. Vi har ju 4 sådana här 8-manna tag team matcher innan. Men nu ska vi få en vanlig tag team match. En titelmatch. En vanlig tag team match. 2 på varje sida. Där alltså Heavenly Buddies ska få möta Smoky Mountain Wrestling Champions gubbarna då. Rock'n'Roll Express. Och den här är en non-sanctioned titelmatch. Jo, men det är det här Smoky Mountains, men det är nog eget hemmabygge. Ja, alltså. Ja, hemmabygge, de har väl 3-4 tusen på varje gala i alla fall. Ja, ja. Och då gör de upp bad mot good där. Ja, och det är alltså en titelmatch däremellan. Men vad jag har sett av Heavenly Buddy så bör de vinna där, för den är otroligt bra. Rock'n'Roll Express är också bra, och det är de som är mästarna. Och hur långt har vi till Survivor Series? 3,5 vecka ungefär, den 14 december. Bra. Vi har alltså... Tillbaka om en vecka med massor med bra fighting, men om 3,5 veckor då har vi Survivor Series på TV 1000. Syns om en vecka.